svaret från statsrådet Khashayar Farmanbar, Socialdemokraterna, på interpellation 427 av Carl-Oskar Bohlin, Moderaterna, ökad planerbar elproduktion i södra Sverige. Ordet går då först till statsrådet Khashayar Farmanbar. Varsågod. Fru talman, Carl-Oskar Bohlin har frågat mig vilka åtgärder jag avser att vidta för att öka mängden planerbar elproduktion i södra Sverige. Regeringen arbetar för att Sverige ska ha säker, konkurrenskraftig och hållbar energiförsörjning och har nyligen publicerat sin nationella strategi för elektrifiering med 67 åtgärder för genomförande under perioden 2022-2024. En av elektrifieringsstrategins åtgärder är att styrmedel på energiområdet ska analyseras ur ett effektperspektiv för att om möjligt bidra till minskat effektbehov för att underlätta en snabbare elektrifiering. Ett annat exempel från elektrifieringsstrategin gäller kraftvärmens roll för att möjliggöra en snabb elektrifiering, framförallt i städer som annars riskerar lokal kapacitetsbrist. Regeringen avser att ge Energimyndigheten i uppdrag att ta fram en fjärr- och kraftvärmestrategi för en hållbar utveckling av fjärrvärmesektorn i samspel med elektrifiering samt klimat- och energimål. Ytterligare ett exempel från elektrifieringsstrategin rör efterfrågeflexibilitet och energilagring, vilket blir allt viktigare i framtidens elsystem för att balansera ökande andelar variabel elproduktion med en ökad efterfråga på el. Regeringen avser att ge Svenska kraftnät i uppdrag att tydliggöra förutsättningarna för att främja flexibilitet i framtidens elsystem vid anslutning av elkrävande användare. Både elanvändning och elproduktion bör kunna bidra med mer flexibilitet i framtiden. En av åtgärderna i elektrifieringsstrategin gäller därför potentialen för att bygga in systemstabiliserande förmågor, såsom stödtjänster, lagring och flexibilitet vid investeringar i nya och befintliga elproduktionsanläggningar och att denna ska tydliggöras. Utöver detta vill jag lyfta fram att Svenska kraftnät planerar omfattande förstärkningar av transmissionsnätet och närmare tredubblar sina nätinvesteringar under de kommande 3 åren jämfört med föregående 3-årsperiod. Regeringen har även lagt fram förslag för att korta ledtiderna och göra det lättare att bygga ut det svenska elnätet samt uppdragit åt Svenska kraftnät att bygga ut transmissionsnätet till havs för att underlätta för investeringar i havsbaserad energiproduktion. Tack. Tack för det. Då går ordet till interpellanten Carl-Oskar Bohlin, Moderaterna. Varsågod. Tack för det, fru talman, och tack statsrådet för svaret. Jag noterar att statsrådets svar på hur han ska öka den planerbara produktionen i södra Sverige i huvudsak kretsar kring att människor och företag inte ska kunna använda el när de vill göra det. Det är det som flexibilitet i det här sammanhanget betyder. Jag noterar också att han vill att vi ska ta höjd för en ytterligare ökad andel oplanerbar elproduktion. Då skulle jag vilja ställa en retorisk fråga, fru talman. Är det ett problem att människor i Sverige inte vet om nästkommande elräkning kommer vara på 1 000 eller 10 000 kronor? Moderaternas tydliga svar på den frågan är ja. Ja, det är ett problem. Varför har vi hamnat i den situationen? Jo, därför att vi har en allt större andel av vår elproduktion som vi idag inte kan styra över. Det är ett problem. I en närmast häpnadsväckande lördagsintervju så anför statsrådet på frågan om hur det kommer sig att norra Sverige under mars månad hade 10 gånger lägre elpriser än södra Sverige. Så säger statsrådet att det i huvudsak beror på att i norra Sverige så har man varit vänligt inställd till att bygga ut elproduktion. Underförstått, den inställningen har inte funnits i södra Sverige. Det är, får man säga, magstarkt att komma från en regering som under sin regeringstid de senaste 8 åren har översett nedläggning av 3000 megawatt planerbar elproduktion i södra Sverige. Den här regeringen pratar gärna om vikten av omställning, om vikten av elektrifiering, men facit är ju tydligt. Man lägger ner elproduktion snarare än att bygga ut den på ett sånt sätt som gör systemet mer robust och som gör att människor faktiskt
kan ha en föraning om vad nästa elräkning kommer att vara på. Och svaret på hur man tänker komma tillbaka till den här ordningen som en gång rådde, ja, det finns ju inte. Statsrådet lämnar inga svar på hur man tänker öka andelen planerbar elproduktion i södra Sverige. Han nämner kraftvärmen. Men då ska man komma ihåg att även där så har ju regeringen de facto varit kraftvärmens största motståndare under den senaste mandatperioden. Man har genom olika skatter sett till att kraftvärmeproduktion har lagt ner, att man inte kör turbinerna för elproduktion utan bara ägnar sig åt att tillverka fjärrvärme. Helt enkelt därför att incitamenten är undanröjda. Incitamenten för kraftvärmeproduktion har försvunnit under den här regeringen. Så att även kraftvärmeproduktionen har ju under den här mandatperioden minskat. Så den utestående frågan är fortfarande, vad tänker regeringen göra för att öka den planerbara elproduktionen i södra Sverige? Eller tänker man helt enkelt inte göra någonting åt saken? Tack. Tack för det. Då går ordet till statsrådet Khashayar Farmanbar. Varsågod. Tack fru talman. Tack Carl-Oskar Bohlin för inlägget. Låt oss ändå hålla oss till sanningen. Regeringen har inte lagt ner någon produktion i södra Sverige, elproduktion i södra Sverige. Inte under den här mandatperioden i alla fall. Jag kan medge att det skedde i början av 2000-talet med Barsebäck. Det var en politisk nedläggning. Det som har skett därefter har skett marknadsmässigt. Jag är inte överraskad att Moderaterna inte kan det här med marknadsmässighet. Men låt mig förklara. Det betyder att det är inte lönsamt att driva någonting. Det är dyrare att driva eller underhålla än vad det kostar att sälja. Eller vad det kostar mer att driva att underhålla än vad man kan sälja det för. Det betyder att det inte är olönsamt, att det inte är lönsamt längre. Därför så har vi sett nedläggning av kärnkraftverken i södra Sverige. Det har vi sett. Samtidigt så har vi sett en enorm utväxling av en enorm intresse av investeringar i andra kraftslag. Inte minst vindkraften. Mitt parti har ju sett till att bygga ut och kraftsätta Sverige. Vi byggde ut vattenkraften som är ryggraden i svensk energiproduktion med 45%, nästan 50% av vår energiproduktion. Kärnkraften byggde vi ut som idag står för 27% av energiproduktionen. Vindkraften står idag för 17% av energiproduktionen. Jag kan som ett vänskapligt tips säga 50-30-20 och så får man en ganska bra uppfattning av hur vårt elproduktion ser ut. Jag är oerhört mån om att den kärnkraft vi har fortsätter vara kvar. Regeringen har varit öppen för alla, till skillnad från Moderaterna, har varit öppen för alla energislag som vill investera, som folk vill investera i och bygga i Sverige. Vi har varit öppna för nya kärnkraftverk, vi är det just nu. Vi är öppna för nya vindkraftverk, något som Moderaterna kampanjar mot med fejkade Photoshop-bilder i södra Sverige för att folk ska säga nej till dem. Vi har varit också för att se till att öka användningen av inte minst kraftvärme i den elektrifieringsstrategi som jag presenterade för 2 månader sedan. Så att öka produktionen i Sverige, ja, det gör vi. Och vi ser redan nu den enormt långa kön av bolag som vill investera i svensk energiproduktion. Men låt oss komma till kärnan, för Carl-Oskar Bohlin är inte teknikneutralitet en fråga. Energi som sådan är inte en fråga. För vi har ju märkt att Moderaterna bara vill ha mer kärnkraft oavsett vad det kostar. Oavsett om det innebär en permanent fördyring för elkonsumenterna. För min del, för regeringens del, för mitt partis del så är inte det en huvudsak. Att politiken ger sig in i detaljerna om vilket favoritenergislag man skulle ha. Utan att vi ska se till att det finns el alla tider på dygnet under alla årets alla dagar. Det kan man få med den energimix vi har idag. Det kan man få med en ökad satsning på energislag, kraftvärmen, på ökad vindkraft, på lagring av energi för att man ska kunna balansera upp. Vilket också jag sa i mitt svar, vilket interpellanten nog missade. Sen ser vi också effekterna av vår samtid. Vi ser också effekterna av länder som inte har velat gå den vägen som vi går. Vi ser effekterna i resten av Europa, hur deras beroende av fossila bränslen som gas drar upp elkostnaderna för dem. Tyvärr också för vår del. Samma
Samarbete som under lång tid har bäddat för låga elpriser i Sverige har också inneburit att vi under senare månaderna sett högre elpriser i Sverige, även om de, om man ska vara ärlig, är ändå avsevärt lägre än resten av Europa, så är det ändå väldigt höga priser för vår del. Därför har vi också vidtagit åtgärder för att underlätta för konsumenterna. Tack. Tack för det. Då går ordet till interpellanten Carl-Oskar Bohlin, Moderaterna. Varsågod. Tack, fru talman. Ja, min interpellation, den handlade ju om planerbar elproduktion. Sen var det energiministern som valde att släpa in diskussionen kärnkraft här. Men om man ändå vill ha den så kan vi konstatera att regeringen är inte alls öppen för nybyggnation av kärnkraft i det här landet. Därför att vi ser idag en lagstiftning som omöjliggör det. Som omöjliggör byggnation av till exempel SMR-reaktorer som finns färdiga att beställa. Som det har visat sig ett mycket stort intresse för. Men som det är rent legislativa hinder som idag omöjliggör. Det vill säga, du får inte bygga en ny reaktor på andra platser än där befintliga reaktorer har stått. Det innebär att idag i praktiken finns två bolag som får bygga ny kärnkraft i Sverige. Det är alltså inte realistiskt att stå här och säga att det är fritt fram. Eller det är inte med verkligheten överensstämmande att stå här och säga att det är fritt fram och bygga ny kärnkraft. Det stämmer helt enkelt inte. Men om vi då ska titta på vad säger expertmyndigheten i frågan. Svenska Kraftnät konstaterar i sin kraftbalansrapport att analysen av effekttillräckligheten i Sverige visar att en ökad elanvändning utan betydande volymer av flexibilitet i kraftsystemet kan ge stora problem med effektbrist redan till 2035. Särskilt när den ökade elanvändningen kombineras med stor utbyggnad och oplanerbar elproduktion. Situationen blir ohållbar för 2045. Det är alltså regeringens utstakade plan. Svenska Kraftnät konstaterar att vi är på väg rakt emot en ohållbar situation. Och istället för att se detta som ett avskräckande exempel så tycks energiministern vara av uppfattningen att det här är en färdplan. Problemet är att regeringen tycks ointresserad av fysikens lagar. Nedläggningen av planerbar synkron elproduktion har inte bara skapat mindre aktiv effekt på plats i södra Sverige. Det har också skapat försämrade förutsättningar att föra över kraft från norra till södra Sverige. Vad är problemet med detta? Jo, naturligtvis så drabbas ju södra Sverige dubbelt. Vad är regeringens svar till människor i södra Sverige som idag får betala 10 gånger mer för elen än boende i norra Sverige? Regeringen har ju uppenbart inget svar, därför att regeringen har ingen plan för att ersätta den kraftproduktion som man har översett nedläggningen av. Det stämmer att det inte är regeringen som har formellt fattat beslut om kärnkraftsnedläggningarna på ett regeringssammanträde. Men märk väl vad regeringens tidigare samarbetsparti Miljöpartiet säger när de blir intervjuade av detta. De säger att detta skedde med hjälp av informell styrning av Vattenfall. Det vill säga, regeringen använde sitt eget bolag för att lägga ner kärnkraft. Sen säger energiministern att det här skulle ha skett på marknadsmässiga grunder. Ja, när de här besluten fattades så var kärnkraften drabbad av en rekordhög effektskatt som Socialdemokraterna varit med och höjt och infört. Vad är det för marknadsmässighet? Hela elmarknaden är ju politiskt påhittad. De incitament som politiken ger kommer också definiera utfallet av marknaden. Och problemet är att utfallet just nu är oönskat och det bär regeringen ytterst ansvar för. Tack. Tack för det. Då går ordet till statsrådet Khashayar Farmanbar. Varsågod. Fru talman, jag är glad att interpellanten har läst en rapport från Svenska Kraftnät. Synd att han inte har läst elektrifieringsstrategin som kommer efter den rapporten och de rapporter som visar på att just elektrifieringsstrategin svarar på de utmaningar vi har framåt. Men det kanske kommer till nästa gång vi interpellerar. Vem vet? När det gäller kraftproduktion som är planerbar i Sverige. Jag sa i mitt tidigare inlägg, både fjärrvärmelösningar eller kraftvärmelösningarna, energiflexibilitet, stödtjänster i systemet, en ny marknadsmodell, mera
elproduktion. Och det är faktiskt så att när vi ser till exempel vindkraften som i sig inte är planerbar, så är 6% av det produceras under just vinterhalvåret när vi har som störst behov. Det produceras mindre vind under sommarhalvåret. Till skillnad från sol som till 80% produceras under sommaren. Men när man har tillräckligt mycket vind så kommer man alltid att ha tillgång till god energi. När det dessutom kombineras ihop med våra lösningar som vi ser framför oss, hur marknaden jobbar med mera lagring i allt ifrån batterier till olika bränslen, så ser vi ju att vi får en ökad planerbar elproduktion i södra Sverige. Men då måste vi ju också tillsammans jobba för att få acceptans för ökad produktion i södra Sverige. Inte som interpellantens parti gå omkring och sprida fejkade, photoshoppade bilder om för att ljuga ihop hur vindkraften skulle ha sett ut om de skulle säga ja till det. Jag är beredd att prata med mina partivänner om detta. Är interpellanten beredd att prata med sina partivänner om orimligheten att säga nej till ökad kraftproduktion som faktiskt skulle för varenda tillförd kilowatt sänka priserna för el här i södra Sverige? Det tillsammans med flexibilitet, med stödtjänster, med kraft- och fjärrvärmestrategin är lösningar för att öka hållbara, planerbara produktionen i Sverige. Låt mig säga, när det sades någonting om skatten. Ja, skatten, punktskatten på kärnkraft infördes år 2000. Och den fick vara kvar under 8 år av moderatledd regering. År 2015 höjdes den, sedan togs den bort helt av Stefan Löfvens regering i samband med budgetpropositionen 2016. 2018, innan någon som helst kärnkraftverk var borttagen, så försvann den skatten helt och hållet. Det stämmer att ett av besluten hade fattats innan, men inte en enda skruv hade börjat tas loss. Trots det så gjorde de ägarna inte bedömningen att det var rimligt att ändra sitt beslut, uppenbarligen. Att det var den stora knäckefrågan som gjorde att de valde den marknadsmässiga lösningen att lägga ner. Man får erkänna att det finns lösningar som är modernare, som är smartare, som är billigare. Jag brukar säga att Sverige behöver mycket mer el. Den behöver komma på plats snabbt och den behöver vara billig el. På den punkten så har vi ju lösningar. Vi ser ju marknaden, hur det är stor investering i våran vindkraft till exempel. Det är en av lösningarna. Tillsammans med flexibilitet, tillsammans med lagring, tillsammans med stödtjänster kunna ge planerbar el. Men då måste vi kunna skaka hand och säga att ja, det här är en lösning för framtiden. Samtidigt som det finns möjlighet om någon skulle vilja investera sina pengar i kärnkraften. Sen undrar jag var de här SMR:erna finns att beställa. För idag finns det inte en enda elkonsument runt om i världen som får sin el från SMR:er. Det är fortfarande på forskningsstadiet. Det kommer säkert att kunna finnas på plats. Och de första som beställer det kommer att betala en premiumpris. När jag pratar med svenska bolag så säger de tydligt att ja, men det är först närmare 2030, kanske 2035, man når en price point där det är rimligt för svenska konsumenter att börja använda el från SMR. Men så lång tid har ju inte våra industrier på sig att vänta på att ert favoritenergislag ska bli marknadsmässigt lönsamt. Tack. Tack för det. Då går ordet för ett avslutande inlägg till interpellanten Carl-Oskar Bohlin, Moderaterna. Varsågod. Tack, fru talman. Ja, det kan nog vara läge för lite faktakorrektion här. Igår kunde Sverige tillgängliggöra sig 0,9% av den installerade effekten i vår vindkraft. Det var vindstilla på land, det var vindstilla på havet i hela norra Europa. Vad detta gör, fru talman, är att det illustrerar problemet med oplanerbar elproduktion. Vi ska vara mycket glada för att det var 18 grader varmt igår och inte 18 minusgrader. Vi fick en föraning om vad det här vill säga i december. När vi hade lite vind, kallt, dyr gas på kontinenten. Varför blev Sverige beroende av att elpriset skulle sättas av rysk gas? Jo, därför att vi har avlövat och lagt ner den elproduktion som vi själva styr över. Då är det alltså blir den sista kilowattimmen prissatt av rysk gas. Den är dyr, den är skadlig och den bidrar till ett extremt destruktivt europeiskt beroende av en renodlad diktatur. Problemet, fru talman, är ju att energiministern inte är intresserad av att se detta eller att prata om detta.
Jag frågar, hur ska vi öka andelen planerbar elproduktion? Och energiministern svarar att vi ska bygga mer vindkraft. Vindkraften är inte planerbar. Vindkraften bidrar inte naturligt med de stödtjänster som krävs för att systemet ska fungera. Då måste man upphandla dem separat och det blir dyrt för alla som har en elräkning hemma. Det är i grunden ett problem att vi frånhänder oss förmågan att styra vår egen elproduktion. Det har den här regeringen varit med och bidragit till. Och jag kan efter den här debatten konstatera att man inte verkar särskilt intresserad av att lösa den frågan framåt heller. Tack. Tack. Tack för det. Då går ordet för ett avslutande inlägg till statsrådet Khashayar Farmanbar. Varsågod. Fru talman, under de senaste åren har Sverige haft exceptionellt låga elpriser. Vi såg skillnaden i december som interpellanten pekade på. Vad var det som skilde december 2021 jämfört med 2020? Det var en sak som skilde. Det var Rysslands agerande på gasmarknaden i Europa. Det var det som var den stora skillnaden. Att använda det som hävstång för att framhäva sitt favoritenergislag, ja, jag skulle inte kalla det helt seriöst. Men det är klart att när vi har ett sammanbyggt energisystem med resten av Europa så blir vi mer också del av den prisbilden. Även om den prisbilden smittar av sig allt eftersom mindre och mindre vi flyttar oss genom elpriszonerna så får vi också kan vi hamna i ett läge där de priserna avspeglar sig hos oss. Som sagt, vi hade ändå avsevärt lägre priser än Tyskland, Frankrike, Danmark, till och med Norge i Sverige. Tack vare just vår robusta elsystem. Men det är klart att ett krig i vårt närområde påverkar vår energiproduktion. Vindkraften är inte planerbar. Det tror jag vi kan vara överens om. Men vindkraften som kombineras med lagring, vindkraft som kombineras med flexibilitetslösningar, vindkraft som kombineras med kraftvärmeproduktion, vindkraft som kombineras med stödtjänster. Ja, då blir den faktiskt planerbar. För planerbarhet ska, fru talman, det är inte ett energislag. Planerbarhet är en funktionalitet i energisystem. Jag är mån om att vi ska bygga ett planerbart energisystem i Sverige. Interpellanten verkar vara mest intresserad av att bygga sitt favoritenergislag. Som förvisso är planerbar men inte reglerbar. Och inte någonting som är varken billigt eller kommer på plats särskilt snabbt. Och jag är mån om att vår industri ska ha tillgång till mycket el på plats snabbt och billigt inom kort tid. Ja, då har de inte tid att vänta på Moderaternas favoritenergislag. Men så ser verkligheten ut. Tack. Tack för det. Debatten med anledning av interpellation 427 av Carl-Oskar Bolin, Moderaterna, ökad planerbar elproduktion i södra Sverige därmed.